Projekt om något som lite tyngre barn. Ja. Vi tränar på värda i frisk och svettis. Vi lite styrka, kondition, känner kaisho, kampsport. Det är också och vi gör lite så. Så vi har som möte ibland. Och så här vi lagar mat. Ja. Barnen har idag har de tre stycken aktiviteter. De har friskis och svettis och de har kaisho-träning och simning kommer komma igång från ena söndagen. Vi har en familjevecka, familjegrupp där vi träffas familjerna och så har vi en matlagningsgrupp. Vi har två grupper per månad. Och vi har kommit igång, vi har fått jättebra respons av föräldrarna och barnen är igång. Det är vi själva som där föräldrarna kom till oss och sedan där vi har försökt få ihop ett nätverk med socialförvaltningen, skol- och fritidsförvaltningen och Region Skåne. Och Skåneidrotten. Jag tror det kommer ge väldigt mycket till barnen. För de, allihopa, de flesta barn känner varandra. Och det är ingenting som är pinsamt för dem. De kan vara sig själva samtidigt som de får inspiration från varandra. Push från allihopa runt omkring, ett stöd. Alltså vad man ser redan nu så ser man hur glada de är för det, de ser fram emot sina aktiviteter. Min son till exempel gör detta här hemma också. Så att jag tror det kommer ge jättemycket resultat. Och jag tror på detta, det kommer bli jättebra, det känns jättebra. Mm. Hos oss har det faktiskt redan gett resultat. Jag tycker att hon redan har gått ner i vikt bara för att hon inte sitter still och tittar på TV:n på hela dagarna. Mm. Och att hon har det här aktivitetsbandet. Hon är uppe och springer varje kvart och går ut och går för att det ska bli mer steg. Och tänker på vad hon äter. Mm. Och väldigt intresserad att vi ska gå och träna. Fetma hos barn är en väldigt allvarlig sjukdom som kan leda till svåra sjukdomar både i tonåren och i vuxen ålder. Man kan säga att det är 60 olika sjukdomar man kan få som en konsekvens av barnfetma. De barn som har fetma i tonåren riskerar har en 40 gånger så hög risk att utveckla diabetes typ 2. Och de har en dubbelt så hög risk att sluta skolan i förtid, vilket vi vet är en riskfaktor i sig för framtida hälsa, och de har också 3 gånger så hög dödlighet i åldern 18-30 år. När det gäller våra barn så ser vi ju ibland att de har fått högt blodtryck, de har höga blodfetter. Och vi ser på barnen som kommer i pubertet att deras pubertetsutveckling blir större. Det är lite speciellt. Det är föräldrarna själva som har vänt sig till oss, till föreningen, och sagt att vi behöver hjälp. Vi har problem med våra barn. Vi har familjerna som säger att barnen har haft det väldigt svårt under en viss tid i skolan. De har utsatta för mobbing och trakasserier i skolan. Och gymnastiklektionerna är inte så roliga. De kommer inte till gymnastiklektionerna för de var dåliga barnen och de har en dålig självkänsla och familjen har inte vetat vad de ska ta sig till. De har försökt att göra på olika sätt med träning och med andra sätt i stadens resurser som finns, men det har inte fungerat. Det unika med det här projektet är ju att det är en föräldrargrupp som själv har tagit initiativet att vilja ha hjälp att förbättra livsvillkoren för sina barn och sin familj.
Och det tror jag aldrig jag har varit med om under alla mina år inom socialt arbete, att initiativet har kommit därifrån. Ofta är det vi som försöker motivera, och i detta fallet är det precis tvärtom, och det är riktigt spännande. Vi bidrar från socialtjänsten med utvecklarresurs som är jätteengagerade i det här. Vi bidrar också med att till viss mån bekosta en del av personal som behövs för att stötta de här barnen och föräldrarna. Så detta är ju ett pilotprojekt hittills. Det kommer att fungera, det kommer vara ett år. Och vi hoppas ju, det är för barnens skull, och att vi kan fortsätta med det. Ett år är inte lång tid, man hinner bara komma en bit. Men vi har kommit en bit ändå, vi har kommit rätt långt. Men vi hoppas att vi kan få en förlängning där vi kan fortsätta och köra det här projektet med barnen. De tycker det är jättebra, de ser fram emot att det ska fortsätta. Och redan nu på den här korta tiden så ser vi stor förändring hos barnen redan. Går det ett år så kommer det bli ännu bättre. Jag hoppas ju att det ska leda till en livsstilsförändring hos de här familjerna. Och att det sedan kan ge ringar på vattnet så det kan sprida sig till flera familjer och flera grupper i samhället. Vi hoppas ju på bra resultat, men vi vet ju att det behövs ganska lång tid för livsstilsförändringar. Som det är nu så är projektet satt till ett år, men vi hoppas ju att det kan förlängas. I plusteamet säger vi ofta att familjerna ska gå här minst 3 år för att man ska se varaktiga livsstilsförändringar. Vad har ni för mål med det? Att bli friska, hälsosammare. Vad tror ni har hänt i sommar till exempel? Ja, vi får bättre kondition och vi orkar mer. Friskare kroppen.